tider. Och här kommer ni nu. Klappa er själv på axeln. Bra jobbat, suveränt. Good job. Och så många känslor som vi ser i ansiktsuttrycken. Det är lycka, det är glädje, förmodligen lite lättnad, kanske lite trötthet. Men det är så mycket känslor och jag tror att det är nog en av de dagarna när det fälls kanske flest glädjetårar också. Och det är en viktig ingrediens på våran efterfest, tänker jag. Det är en av ingredienserna som gör den här efterfesten så känslosam och härlig, och vilken stämning det är. Ja, publiken. Tandemcykel har jag hört talas om, men nu har vi tandemskidor. Hur har det varit att åka tandemskidor idag? Grisigt. Fruktansvärt jobbigt. Har du stått längst fram hela tiden? Jajamän. Hur har det varit att lägga i kön för dig då? Nej, det har fungerat fint ändå. Det är bara att anpassa sig. Hur har det varit med balansen? Har det gått bra? Några burper? Ja, det har det blivit. Min kompanjon som jag egentligen skulle ha med mig, han var sjuk i morse. Jonas är ju vår chaufför egentligen, så han var snäll och hängde på. Så chauffören fick hoppa på och ställa sig bak på skidorna och sen fick ni åka ändå sen? Ja, men vi gör det här för Barncancerfondens skull då. Så vi har en insamling för dem då. Så ni har insamling på Barncancerfonden och sen gör ni det här så att det ska bli mycket pengar till Barncancerfonden? Jajamän. Det tycker jag är bra att ni gör. Och vad kul att få ha er här i Mora. Och nu kanske ni kan ta av er de här då, så ni kan gå in. Ja, vi får nog prova på det. Det är nog ingen fara. Vi kommer nog. Härligt. Välkommen in till... Ja, ursäkta. Insamlingen heter ju Lager 157 Ski of Hope. Så gå in där och skänk några kronor, är ni snälla, så blir vi superglada. Det ska vi göra. Tack. Tack så mycket.